Jag tänkte att jag ska göra ett kort avsnitt idag faktiskt, om jag lyckas med detta. Jag sitter här ute i naturen, det är en fantastisk augustidag, den sista dagen i augusti. Så nu imorgon blir det september. Så att jag och Leo då, min kära katt, vi är ute på en promenad och vi tog med oss videokameran i sedvanlig ordning då. Och jag hade faktiskt med mig ett block här också med lite punkter. Där vi ska prata om tacksamhet, medvetenhet, att vara i nuet och om dagen attraktion då. Så det är fyra punkter vi ska ta upp här nu då. Och det här är nog bland det svåraste inspelningen jag gör nämligen i form av monologform då. Att kunna försöka förklara lite saker och ting. Men allting gör ihop nämligen. Och det här är också att när man är tacksam för livet. Det spelar ingen roll om du är ute i skogen och går eller om du står och duschar eller vad den kan vara. Känner du tacksamhet då? Då är du medveten. Och i och med att du är medveten så lever du i nuet. Att vara i nuet och vara medveten om det öppnar ju så mycket, otroligt mycket möjligheter. Men är du då medveten om till exempel när du sitter i bilen, vad är fokus för dig då? Är det att jag ska nå målet? Eller nu ska jag gå till bussen? Hinner jag med bussen? Vad man än gör då, njuter av själva resan dit. Och tänker så här, nu exempel sitter i bilen då, ska jag iväg till något möte eller jobb eller om det kan vara då liksom. Njuter av den här möjligheten, det är helt fantastiskt att jag kan sitta i en bil här. Och ha värme, eller ha kyla, det kan vara, jag kan lyssna på radion. Och de här möjligheterna finns att jag kan ta mig fram. Att man visar tacksamhet för det här som finns. Jag menar, ungefär som, jag menar, duscha i varmt vatten fanns ju inte för 150 år sedan exempel. Det var ju väldigt få förunnade som kunde liksom duscha. Och det här jag lite menar att om man börjar känna tacksamhet för saker och ting i ens vardag, oavsett vad den kan vara. Att bara en sån här sak att du har värme eller att du har möjlighet att laga mat och äta eller alltså vad nu än kan vara eller att du har möjlighet att jag är en trött dag, jag kan ligga här och kolla på Netflix-filmer eller serier. Alltså det finns ju allt det här. Så att om man börjar bli tacksam för det, och då är man ju medveten om det. Och är man medveten om det så lever man i nuet. Och allting hör ihop nämligen. Så att då kommer ju det här med lagen attraktion också. Att drömmar har vi. Vi har drömmar att, ja, nu till helgen så, det ska bli skönt att få ledig och bara få koppla av. Eller, ja, nu till helgen så ska jag iväg och göra det här och det här och träffa den personen då va. Och det är helt okej att ha det här. Men är du samtidigt i nuet att du har den här resan fram till den här helgen. Och det här är jättesvårt. Vi har så lätt för att flytta fokus. Att bara vi gör så här så kommer vi hamna där. Så att nuet är ju där vi lever hela tiden. Det är ju där vi ska vara. Och som sagt återigen. Man kan ha drömmar, man kan planera saker och ting. Självklart. Och då går in på det med lagen och attraktion också. Det är så viktigt där att om du är ett mindset där du liksom känner att så här vill jag ha i nuet. Ja, då skapar du de frekvenserna, energierna. Det är ju där du vill vara. Så att det är ganska enkelt egentligen. Så att jag menar att hålla på helt tiden drömma om saker och ting. Så att om så här ska jag vilja ha det. Ja, men då får man ju liksom hamna där. Men det kan du inte göra genom att du drömmer att en dag så ska jag bli rik, eller en dag så ska jag ha det jobbet, eller en dag ska jag flytta utomlands, eller en dag ska jag ha det huset. Utan det är ju nuet som gör att du hamnar där drömmen slutar. Och genom att vi redan nu då bestämmer sig att så här vill jag ha det i mitt liv, leva i nuet, så kommer du nå dina drömmar, dina visioner eller någonting du har där ute. Så att allting hör ihop då, det är medvetenhet. Och det är det som är lite av lagen attraktion, att du bestämmer redan nu. Alltså här vill jag ha det mentalt då. Att du lever in i den känslan. Då kommer det gå åt det hållet. Så när man är medveten om saker och ting. Lever i nuet. Och har det här med tacksamhet. Och tacksam för att du det du redan har. Det hör ihop nämligen. Jag hoppas i alla fall med detta att jag kan ändå så lyckas. Och förmedla det jag tänker och resonerar om. Och återigen, det är ingenting som man bara kan hamna i, utan det är ju alltså det är ett mode. Vi alla får jobba på det hela tiden, sträva framåt för att komma i de här
på skorna. För det här negativa då, som jag pratade om tidigare avsnitt, det har så lätt att ta över hela tiden. Utan försök att hamna i det här tillståndet du vill vara. Så här vill jag ha mitt liv. Och då bestämmer du för det. Och leva genom att vara där i nuet och vara medveten om saker och ting, så gör det mycket, mycket lättare att komma vidare, för att då drar du till dig de energierna och frekvenserna som gör att du får alla möjligheter att komma dit du vill med ditt mål då. Så att, ja, så önskar jag er alla framgång, välgång och att ni alla får må bra så som ni ska leva i nuet. Tack!